Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Och Erkomi Kontorsmöbelhuset inreder ditt kontor. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till Glimt Sport och loungen i KMTI här. Och vi sitter med innebandyprofiler och vi säger välkommen till Jesper Kolling. Tack så mycket. Kolling, du är den tredje brodern. Det var innebandy från start för dig också. Ja, det blev det. Eller först lite fotboll. Så jag spelar mest fotboll och innebandy liksom varierar liksom. Så jag höll på med innebandy hela tiden nästan. Men sen blir det bara innebandy. Ja, exakt. Man blir tvungen att välja. Hur gammal var du då? Kan jag ha varit 15, 14. Så det var inte så tidigt ändå. Så jag körde både fotboll och innebandy rätt länge faktiskt. Du är lite yngre än dina bröder. Har du spelat mot dem på gatan eller så där ibland? Ja, kanske? Jämt faktiskt. Så fick man vara med, för man ville alltid vara med och spela med dem liksom, så man var alltid med dem. Ja, vad känner du själv när det är din egen utveckling eller innebandyn då? Jo, jag tycker det är bra. Jag tycker det går framåt liksom för varje år och får mycket hjälp av Tom och Adam såklart. Vad man kan göra annorlunda och vad man kan göra bättre liksom och så. Så jag tycker det blir bra. Dina bröder är ju lite olika spelartyper, men vad är du för någon spelartyp då? Jag skulle säga att jag är mest lik Tom, ungefär. Jag hör mycket att jag är som en kopia av Tom nästan. Så vi båda är ju rightare och så jag skulle säga att ungefär som Tom. Du tar mycket faktiskt ansvar på plan. Ja, exakt. Tvåvägsspel, ska jag säga. Hjälper till i defensiven och i offensiven också. Nu har du blivit lite äldre också då. Hur det ser ut med träning och så där? Det är mycket innebandy. Ja, det är 6 gånger i veckan nu. Så det är bara innebandy nästan. Och så kör man lite eget för att bygga på fysiken liksom. Så. Är det något speciellt du vill utveckla nu då i spelet eller? Ja, det är väl det mesta. Sen blir lite större eller kanske lite lägga på sig några kilon liksom. Skulle är det det du behöver bra, tror du nu? Ja, för det är ju SSL, alltså det höjs ju ett snäpp i fysiken liksom. Det är ju hårdare och allt så. För jag tycker alltså konditionen och springmässigt så är det med, men det är ett högre. Det smäller på mer liksom i SSL. Mm. Så jag var redo. Vad sätter du för mål? Ska du spela i laget i vintern eller? Ja, det är, alltså jag hoppas ju det. Alltså jag vill ju slå mig in i laget liksom. Jag är ju med för att konkurrera liksom. Det är det som är målet, men man får ju vara realistisk också kanske och få, om man får sitta bänk liksom, att ta det och utveckla så också liksom, och se och lära liksom. Men jag vill ju spela såklart. Du har ju tränat med dem tidigare, så du vet ju lite av skillnaderna. Exakt. Är det fysiken som är den stora skillnaden? Ja, det skulle jag säga faktiskt. Och så går det ju snabbt. Alltså allt går ju liksom mycket snabbare, men fysiken skulle jag säga är det största. Laget under vintern, vad tror du? Jag tror det kan bli bra faktiskt. Många bra nyförvärv och känns som en bra grupp liksom. Alla känner alla, alla är kompisar liksom. Och så det känns mycket bra faktiskt. Och du, där kommer ju in spelare utifrån, där blir fler att konkurrera med för dig. Ja, exakt. Så som det ska vara tycker jag. Hårt om platsen. Du räds inte konkurrensen? Nej, faktiskt inte. Eller, det är klart det är bra konkurrens, men jag tycker det ska vara så i ett SSL-lag liksom. Det har ju varit Tom och Adam tidigare, men man har ju hört talas om att det var en T på gång här. Mm. Du ska också inom några år här ha en större roll i laget tycker du? Jag hoppas det i alla fall. Det är det som är målet liksom. Och det är därför man lägger ner alla timmar så för att bli så bra som möjligt. Jesper Kolling, stort lycka till i vinter här nu. Tack så jättemycket. Och till er andra, ni följer väl Glimt Sport på och Glimt TV. Och ni följer oss också naturligtvis på sociala medier, Facebook, Instagram. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Och Erkomi Kontorsmöbelhuset inreder ditt kontor.